Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Jag har fått en förfrågan om att ta upp vad speglingseffekten innebär. Jag har gjort en tidigare video här på min kanal för några år sedan om just spegeleffekten, men det är ett ständigt aktuellt ämne så jag tänker ta upp det här igen. Spegeleffekten är något man ofta pratar om inom alternativterapin. Och den grundar sig på övertygelsen om att allt runt omkring oss speglar vårt inre. Så det som du tror pågår i ditt liv, som drabbar dig bara rakt upp och ner, människor som kommer till dig, relationer som kommer till dig, situationer som kommer till dig, är i själva verket en spegling av ditt inre. Och hur menar man då? Jo, allt det som finns inuti dig i form av övertygelser, rädslor, tankar som bor så att säga i din grundenergi strålar ut i världen och gör att människor, situationer och relationer dras till dig som är på samma energinivå eller vibrationsnivå som man kan prata om. Och bekräfta det som du innerst inne tror, tänker och tycker om dig själv och världen. Du kanske tänker positivt, du kanske tänker att jag vill bara ha goda, underbara, kärleksfulla relationer till människor. Eller kärleksrelationer eller arbetsrelationer. Och så kommer det istället människor till dig som visar helt andra sidor. De kanske är manipulativa, otrevliga, kanske behandla dig illa på något sätt. Då handlar detta om att du innerst inne inte tror dig om att vara värd bättre än så. Jag brukar ju använda ett epitet som jag har lärt mig gång i tiden som jag tycker är helt suverän. Människor som kommer och trycker på våra knappar som gör att vi går igång och blir arga, rädda, förtvivlade eller förälskade. Alla dessa människor som kommer och triggar oss till negativa känslor på något sätt, de brukar man kalla Guds varelser förklädda till idioter. Och det är nämligen så att de dras till dig för att visa dig att här finns någonting oläkt inuti dig. Någonting som tror att du egentligen tänker och tycker att du inte är värd bättre än så här. Även om du mentalt med din hjärna och i vad du säger att ja, men jag vill ha bra människor i mitt liv, jag vill ha ett bra arbete, jag vill vara frisk eller vad det än är, så fortsätter det att komma till dig som visar något annat. Och detta hänger samman med vad du en gång i tiden blev lärd. Under din uppväxt fick du lära dig hur relationer ser ut människor emellan. Och detta satte sig som spår i dig. Detta är ett ämne jag ofta tar upp på mina föreläsningar, på mina kurser och i mina böcker. Hur det här egentligen hänger samman. För många tänker ju, ja men det händer ju saker som är fruktansvärda och som man inte medvetet har valt. Men är det så att det händer saker och du ser det och du känner att det här var inte trevligt, jag väljer bort det här, jag vill att gå ur det här sammanhanget och sedan släpper det. Så är det fine, men om det är så att det triggar igång känslor i dig som gör att du känner dig mindre värd, fylld av skam, rädd, ledsen, kränkt eller på annat sätt illa behandlad eller kanske bara går in i någon depression av något slag. Ja, då är det så att det som är utanför dig speglar den här inre övertygelsen som är kopplad till ett litet barn som en gång i tiden blev sårad i sina känslor, som inte fick uppleva sina känslor fullt ut, kanske blev lärd att det inte var okej att bli arg eller ledsen eller förtvivlad, och så kommer någon och trycker på den här knappen och då får man som vuxen kontakt med det här inre lilla barnets undertryckta känslor. Så de känslor man känner när man blir sådär jättearg om någon har skrivit något dumt på Facebook eller om någon säger någonting på jobbet och man plötsligt blir jätteledsen och förtvivlad eller känner sig kränkt och liten i ett socialt sammanhang. Då är det alltså inte ditt vuxna jag som reagerar, utan du får djup kontakt med en obearbetad känsla som ligger i ditt så kallade inre barn. Det barn som en gång i tiden upplevde att det blev kränkt,
behandlat som mindre värt eller respektlöst behandlat på något sätt. Så alla de där starka känslorna som du inte kan ta dig ur är kopplade till ett inre sår, en upplevelse i barndomen. Det är ju detta jag arbetar med som själslig terapeut och som jag nu också startar en utbildning till. Andra att ta emot klienter i att möta dessa känslor. Men ofta kan man också på egen hand komma fram till en hel del när man märker att man blir triggad. Aha, denna människan speglar någonting oläkt i mig. Så det handlar alltså aldrig om det yttre eller den andra människan. Utan det handlar alltid om det som finns inuti oss, den övertygelse vi har om världen, om relationer, om vad vi är värda, helt enkelt. Sen är det också så att vi föds ner på jorden med lite grann ett mission, om man säger så. Vi vill uppleva hur det är att leva ett mänskligt liv. Och vissa saker är så att säga lite grann förutbestämda att man ska gå igenom. Vissa trauman, vissa känslomässiga starka upplevelser och framförallt vilka människor vi ska födas tillsammans med. Det kan vara svårt att ta in när vi befinner oss i vårt mänskliga jag, men vår själ är oändlig, evig och otroligt vis. Och vi har gjort de val vi har gjort innan vi föddes ner på jorden för att kunna utvecklas och erfara vad det är att leva ett mänskligt liv just i den form som vi lever här och nu. Men som sagt, du kan börja arbeta med spegeleffekten. Nästa gång du blir triggad av en människa, blir arg, ledsen, upprörd eller förtvivlad, så inse att detta är någonting inuti dig som faktiskt är oläkt. Ställ dig själv frågan, vad kan jag lära mig utav detta? Eller vad handlar detta om egentligen? Stort lycka till med ditt självläkningsarbete, ditt detektivarbete och din personliga utveckling. Ju mer vi börjar ta ansvar för våra egna känslor och ser att det som sker utanför oss är en spegling av våra inre övertygelser, ju lättare blir det att snabbt släppa taget om andra människor och börja fokusera på att skapa det som ger god energi inuti oss, det som ger oss glädje och kärlek. Och det börjar alltid med att vi stärker relationen till oss själva och ser till att skapa just det som vi själva behöver i våra liv. Det är viktigt att komma ihåg att vi är här i fasta hand för vår egen skull. Och vi är värda det allra, allra bästa. Kommentera gärna videon här under, dela den om du tycker att det är någon annan som bör titta på den. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video. Ha det gott, hejdå!